Anna Hid, jag har snackat sig några dagar och nu är du äntligen på plats. Hur känns det att ha blivit Hammarbyare? Känns jättekul. Ser verkligen fram emot det. Verkligen jätteinspirerande. Ser fram emot att spela på Söderstadion för Hammarbys fans. Det har, som jag har förstått, funnits intresse från lite olika klubbar. Hur kom det sig att valet föll på Hammarby? Jag hade ett bra snack med Craig och med Gustav. Och de övertygade mig verkligen och det gick snabbt. Jag hade en 5 minuters diskussion med Craig och jag var övertygad. Så var det bara att gå in på YouTube och kolla fansen. Då var det inget problem. Vad var det Craig sa då som övertygade dig? Hur han vill spela sin fotboll, vad han ser, hur jag ska spela och vart jag ska nå. Du fyller 22 om en månad men du har varit med riktigt länge. Du var riktigt ung när du debuterade. Ja, jag var bara 17 år och det var konstigt. Alltså han ringde mig dagen innan och bara, du är kallad imorgon. Jag bara, okej, till vad då? Han bara, till matchen. Det var så här jättekonstigt. Och så sa han till mig halvtid, gå och värma upp. Jag bara, va? Skojar han? Så fick jag hoppa in 35 minuter och det var jättehäftigt. Jag fick göra en assist och det gick jättebra. Har du etablerat dig sen i laget rätt snabbt? Ja, faktiskt. Jag har gjort rätt så många matcher för att vara så ung. Jag tror över 120 matcher. Så det är rätt så många matcher. Fjolåret så gick det riktigt bra. Stod för många poäng. Var det något särskilt som liksom lossnade i ditt spel? Det var tränaren som fick mig att spela på det sättet. Han sa han bara, spela ditt spel, var avslappnad och gör poäng. Det är det enda som räknas för mig. Så det var bara att gå ut och spela sitt egna spel och det passade mig väldigt bra. Och det som central offensiv inne i mittfältare, är det en position du alltid haft? Ja, jag har alltid varit det hela mitt liv, men ett tag fick jag spela vänsterytter, men det är inget som jag tycker om, men jag har spelat annars centralt hela mitt liv och i år var jag varken offensiv eller defensiv utan centralt och det gick väldigt bra. Hur skulle du beskriva dig som spelare? Jag har mina kvaliteter i offensiven. Jag är teknisk, passningsskicklig och smart. Bra blick för spelet. Under de här åren som du har spelat här så har du mött Hammarby några gånger. Hur har det varit att spela mot Bayern? Det är årets match varje gång. Både hemma och borta. Det är en speciell match för allihopa. Det är häftigt att få spela inför alla de här minst 10 000 åskådare. Det är alltid en häftig känsla. Assyriska är din moderklubb och du har varit där länge. Hur känns det att lämna? Det känns konstigt. Jag har aldrig haft på mig en annan tröja. Men jag är glad i alla fall att det är lite vitt kvar i mig, som man säger. Nu är jag grönvit och nu är de som är klubben i mitt hjärta just nu. Vad har du för tankar på året som kommer för Hammarby? Jag vill göra det så bra som möjligt, göra så många poäng som möjligt. Det enda som jag ser i huvudet är att gå upp till Allsvenskan. Det är där Hammarby hör till. Känner du några av spelarna i laget? Ja, jag känner Erik Figueroa och Kennedy, känner jag. Det är de två känner. Och Castrotello. Vad har du för bild av Kennedy? Han är, vad jag har sett, så har han fått en legendstatus här och det förstår man. Han är en riktig underbar kille och riktigt underbar spelare. Du kan ju Superettan som handen i handske. Vad säger du om den här serien? Vad är det för typ av serie? Det är en jättekonstig serie. Alla kan slå allihopa, men det gäller att vara fokuserade och varje match ska inte släppa till något. Speciellt på hemmaplan, där ska vi gå helt obesegrade. Och så borta matcherna ska man verkligen kriga. Vissa matcher, tuffa borta matcher, där planen inte alltid är som bäst, då gäller det att kriga och verkligen ta hem poängen hit. Hur har du tänkt dig hur det är att stå i spelartunneln på Söderstaden med rätt tröja på sig, så att säga? Hur ska det bli den här premiärmatchen? Jag vet inte. När jag snackade med Greg och Gurra så var det ändå man såg framför sig gå in där i tunneln. När jag var med Assyriska och gick in i tunneln så rös jag. Så nu med rätt tröja, jag tror att jag kan beskriva känslan hur det kommer bli. Alltså, det går att tänka sig. Och Hammarbys fansupportet på läktarna, vad säger du om det? Det är en av de stora faktorerna att man kommer hit. Det är en annan sorts atmosfär, Europa-atmosfär i arenan när man spelar
i Söderstadion. Och nu Tele2 Arena som jag har kollat in som verkar bli riktigt häftig. Så jag tror det kommer bli riktigt bra. Du har skrivit på papperna idag, men så ska du börja träffa laget. Hur ser det ut närmaste tiden för dig? Jag börjar träna med laget imorgon. Idag åker jag tillbaka till Södertälje, tar mina grejer och säger hej då till laget. Och så är jag Hammarbyare imorgon. Så det kommer bli ett roligt 2013? Det hoppas jag verkligen.